kom in i backen här. Så man helt rakt då ställer man in i äggen nästan. Så jag har liksom att följa efter det. Lite jävla höja dag. Höja dag. Höja dag. Tackar. Vad var det? 10 bakgrupp i år sedan. Sönder boja. Hör du? Tyngden på hälarna. Där, och så lutar man tillbaka. Så tårna hänger lite grann i kexan och så hänger upp här. Så då lyfter du upp hästvallan och du står på glid. Det är den här. Jag får inte vara för mycket om det. Det här jag tycker jag var lämpligt att känna var tårna hänger upp i kexan. Då får man ett väldigt mycket bättre glid än du står och trycker ner hästzonen hela vägen ner. Och som handlar om det. Vad ska man vara? Jag får grejer! Lyck! Höja, höja, höja! Det är han lite här. Vem är andra? Anna Finberg är bak. Det ska vi också, men vi börjar med det här då, liksom att känna att ni känner er bra i kurvan här. Eftersom ni så tycker det är enkelt så är det svårt, så kan jag stå vid sidan och trampa. Trampa, vi ska också öva för det här borta vid mål och start här. Trampa runt några koner, så man får med sig fart i en kurva som svänger lite grann. Det är så att man kommer, om man flyttar fötterna. Korta tryck då. Det är svårare om det går snabbare och brantare kurvor och sådär. Men sladdar man bort fart i en kurva så stoppar man upp mycket fart. Det är liksom en slagga i kurva så det är som att trampa sig ut. Här har jag varit.